uppgift fem eller uppgift fyra i matte 2C. Ska ta fram en penna. Så. Lös ekonsystemet. Som ni har lärt er i kapitel 2, så det finns, eller kapitel 1, så det finns två olika sätt att räkna ekonsystem. Det första är genom grafisk. Och den andra är algebraisk. Grafisk sätt och algebraisk sätt. Och inom i algebraisk sätt så har ni substitution och addition. När ska man använda dessa? Det beror på ekonsystemet som ni löser. Den här gången, därför de har löst ut redan i för oss, så jag kan använda substitution. Så använd ettan då. Därför det är ettan och tvåan. Använd ettan. Ersätt. I. Så vi ersätter i. Så har vi 2x addera med 3y är lika med 27. Så har vi 2 multiplicerar med x addera med 3 multiplicerar med. Vi har i här nu. X addera med 4 är lika med 27. Så har vi 2x addera med 3x multiplicerar vi in. Och sen vi har också 3 multiplicerar med 4 är 12. Lika med 27. Har vi 5x addera med 12 är lika med 27. Om vi subtraherar båda led med 12, båda led med 12, så har vi 5x är lika med 7 minus 2 är 5, 15. Dividerar båda led med 5, så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med 15 dividerar med 5 är 3. Så har vi lösningen här nu. X är lika med 3, inte 5. När man är klart med den så ni kan använda 2-1 igen. Nej, inte igen. Använd där. Inte den där. Okej. Här är använd. Använd 2. Inte igen. Den här gången använder vi 2-1. Så y är lika med 2, nej, det är 3. X är 3, är där med 4. Så har vi y är lika med 7. Så här är y är lika med 7.